pionjärer. Detta är svensk färgtelevision idag. Via den här bussen sänds det här programmet. Och med samma buss som bas görs all svensk färgtelevision. Till exempel ett sånt här program. Det här programmet heter Lunchrasten, Lunchrasten, Lunchrasten. Och en lunchrast med Ari Stryver och Lasse Åberg och Britt Bergström och Sabe Martinez kan innehålla mycket. Fast det här var, för att citera kvällspressen, bilderna ni inte får se i programmet, vi är ensamma om dem. Men så här ska det se ut i programmet också, åtminstone delvis. Blå, blå i himmelen. Nej, Britt, en ärlig slagetext nu. Grå, grå i himmelen. Så ja, det är grå himmel. Torbjörn Axelman, är det bra för en färgtelevision? Jag tror att det är mycket bättre än att ha starkt solskydd, för att du har inte så mycket kontraster i bilden och det blir ganska jämnt ljus. Hinner kamerorna med om du vill göra snabba bildskift? Du minns under ishockey-VM så tittade man ofta på en eftersläpning i bilden. Man kände liksom en skugga efter varje spelare. Det gäller även här. Om du gör en snabb panorering så ligger färgen kvar. Och det tycker jag inte ser så lovande ut. Men det är möjligt att det har med kamerorören att göra. Det kanske kommer snabbare kamerorör så småningom. Tre färgkameror har Sveriges Radio idag. Men det finns kontrakt på 11 stycken till. De kostar förresten drygt 3 miljoner. Och så småningom ska de in i tv-huset. Där man förresten bjuder på en teknisk nyvinning i centralteknik. För visserligen går färgsignaler fort, men om man tar bilder från två filmskannrar kan det ändå bli tidsskillnad mellan signalerna och då hoppar bilden i era mottagare i sidled. Har man 200 meter från en skanner till kontrollrummet och 25 meter från en annan, då måste man ordna en liten omväg för de signaler som har kortast väg. Det blir rätt många kilometer omvägar i tv-huset. Men då kommer också signalerna samtidigt till kontrollrummen, en nyhet för Europa för övrigt. Och lunchrasten sänds fredagen den 24 maj, men då sjunger inte Lars Åberg om det blir det han gör. Är det lunch? Grå, grå var himmelen, regnet har flytt.